Helena Andersson, vad säger om den här debatten? Jag tycker det är tråkigt att regeringen inte kunde lämna besked om de förslag som vi socialdemokrater har kommit med idag. Vi har ju en fruktansvärd helg bakom oss med skjutningar och flera döda. Och vi kom ju med förslag som snabbt skulle kunna genomföras för att få bort en del vapen från våra gator och torg. Men samtidigt att det skulle komma fler fältassistenter och andra trygga vuxna som kan punktmarkera killar som är i riskzonen. Och jag hade hoppats att man skulle säga ja till det, men nu hoppas jag på partiledardebatten imorgon. Det är en ny chans för regeringen. Gunnar Strömmer öppnade ju inför debatten här med att han kan tänka sig det här med vapenamnesti till exempel. Välkomna det. Ja, det är ju bra. Vi hade ju det 2013-2018 och passar väl att ha det nu också 2023. Så det är ju naturligtvis bra när regeringen lyssnar på våra förslag. Vad du säger om debatten som sådan då? Ulf Kristersson tyckte att det här var en bättre debatt än den som var i SVT för ett tag sedan. Håller du med om det? Ja, det är ju, jag tror, det är ju en allvarkänsla nu efter de här skjutningarna. Det tycker jag också präglade kanske framförallt första delen av debatten, och det tycker jag är bra. Här behöver ju, finns ju också möjligheter för alla att göra en insats i det här läget. Själv ska jag ut och nattvandra i Farsta just nu. Eftersom det är ett område där det säkert finns behov av många vuxna som är ute och rör sig och som kan prata med ungdomar som kanske känner en oro för den situation som är just nu. Ska du till Farsta ikväll alltså? Ja, precis. Och det är partiledardebatt imorgon. Hur många timmar där har du på dig att ladda om till det då? Nej, då prioriterade jag det här framför att hinna sova. Ja. En sista fråga bara. Det är när Per Bolund fick en fråga från Jenny Strömstedt om borde man inte ha fler verktyg än reduktionsplikten när ni satt i regering, så kunde man höra dig där säga att vi hade inte bara reduktionsplikten där. Vad tänkte du om det, frågan som hon ställde? Nej, men det var väldigt konstigt. Det var precis det som Ulf Kristersson hade sagt och som jag sen hade påpekat att det där stämde inte, eftersom vi ju också hade just vad gäller att få ner utsläppen från bilar, så hade vi också en miljöbilsbonus. Då var det lite konstigt när programledaren upprepade Ulf Kristerssons påstående trots att jag precis hade korrigerat det. Vad tänkte du? Nej, men det var lite konstigt. Jag vet inte, hade hon inte lyssnat på vad jag sa? För det var ju en felaktig beskrivning av vår politik från Ulf Kristersson, som man i och för sig har upprepat många gånger. Men jag menar, han är ju en politisk motståndare och det är ju inte... Ja, Jenny Strömstedt är ju programledare, så hon har ju en annan roll. Okej, tack.